Hejsan hejsan på er alla. Hej. Ni undrar säkert vad... Vart vi är. Vad är det vi gör? Vi är i Västerås. Mm. Vi ska ha lite semester. Jag ska vara med på ett event. Ja. Vi ska ha lite egen tid. Just nu så står vi i en typ... övernattningslägenhet. Ja, i herr Viktor. Där min mormor och morfar bor. Precis. Ja, vi hade typ tänkt göra en house tour. Och visa lite hur det ser ut så. Det är inte jättestort, men det är duger. Ja, det är superfint, finare och fräschare än vad vi trodde. Ja, verkligen. Jag tycker att vi kör en house tour. Mm. Här är ytterdörren och så kommer man in till det här. Så det är ju typ en liten etta. Men här är matbord. Här är spegel och man kan hänga av sig sina kläder och så. Här är soffan, bäddsoffan vi ska sova på. Och så här är det lite gulligt så här. Ja, det är liksom kvarteret eller stället vi är på. Och sen så har vi ett litet kök här. Ja, inte så mycket mer än så. Och här har vi ett jättefint badrum. Oj. Åh nej, nu. Okej, men här har vi badrum, dusch. Ja. Så det är, alltså ni ser, det är jättefint. Det är finare än vad vi trodde att det skulle vara. Och de har så här jättecool lampa som man trycker här. Se. Så. Men nu ska vi väl berätta vad vi ska göra nu. Vi tänkte väl fixa oss. Och sen tänkte vi gå in och fika med min mormor och morfar. Som bor typ exakt bredvid oss. Ja, men det är det vi ska göra. Nu har vi varit här ett tag. Vi åt precis middag hemma hos Viktors mormor och morfar. Men jag hade tänkt visa, vi har gjort rummet lite mer hemtrevligare för oss. Och bäddat lite och så. Så ni får se hur det ser ut igen. Jag ska bara vinkla kameran, men det ser ut så här. På bordet så har vi lagt upp vår dator, vårt lilla stativ, ja, kalender, lite böcker, pennor. Vi har bäddat sängen, så det var mycket större än vad vi hade trott. Och Viktor är inne på toa. Och vi ska åka snart, så vi fixar det lilla. Vi ska ha med oss lite grejer för att jag ska åka iväg på ett sångrep. Men som sagt, som ni kanske har förstått, så ska vi ska vlogga i, baby, vad blir det, 3 dagar, 3-4 dagar. Men ja, så det är det. Sen tänkte vi, vet du, kolla film, mysa lite, köpa lite snacks och sånt. Så som ni kanske förstår blir inte vloggen så jättelång idag. Nej. Men det är ju vår första dag. Ja. Vi ska vara här 3 dagar till. Så vi går ut på stan så imorgon. Så det blir väldigt mysa så idag. Bara ta det lugnt, vi är lite trötta och så. Ja, vi kom hit rätt så sent. Och Och vi har ju vi har suttit och fikat och ätit middag. Pratat. Det är trevligt. Vi träffar ju inte din morfar och mormor så mycket. Så nej. Det är ganska kul att vara här. Men nu måste vi dra. För att morfar knackar på dörren snart. Ja. Och ska vi åka iväg med bilen? Så nu är vi hemma. Klockan är 21.07. Och jag har varit på repetition för en grej som händer på lördag. Och det var från klockan 6 till 8:30. Så vi var precis på ICA och så. Men jag hade bara tänkt visa. Vi fick, eftersom att det här är en ny grej som de har startat upp. Så fick vi så här t-shirt som vi ska ha på oss. Och det är såhär svart, oj förlåt. Och så svart t-shirt. Och så står det Love Choir, tror jag det är. Och ett hjärta där. Visst var den fin? Mm. Alltså den är jättefin. Och alla vi som var med, eller som är med, ska ha såna här. Så det är bara vi som kommer ha dem. Och vi kommer stå längst fram i kyrkan. Hur många var vi?
Ni var typ 7-8. Ja, plus några till. Ja, några till som inte kunde komma. Och så var det, hur många låtar sa jag att det var? Typ 12. Mm. Och jag bara innan bara, ja, men det är nog bara 4-5 låtar. Så det är 3 lösa låtar och sen är det, oj, en till låt och sen är det liksom ett sånghäfte. Och den här grejen heter, eller eventet heter Älskad. Och det är stiftskonfirmanddag. Så det har alltså med Svenska kyrkan att göra. Så det är det vi är här för basically. Mm. Och sen såklart lite semester och så. För vi imorgon måste... har du ju fritid. Yes, jag har fritid fram till lördag. Ja, då det är ni ska uppträda. Och på fredag så firar vi 1 år och 2 månader. Mm. Det ska bli kul. Så vi ska väl fira på något sätt nu när vi ändå är bortresta. Ja, vi tänkte väl hänga i stan både imorgon och på fredag. Yes. Men jag har lite ont i rösten för att vi sjöng ganska mycket. Mm. Det var så här. Ah, ja. Men det är kul typ att sjunga. På typ 10 minuter. Ja. Men som sagt, så jag sjöng ni typ, vad var det, 3 timmar? 2,5 timmar. Ah. Men älskar man att sjunga så är det inga problem. Nej. Men hur som helst, vi var inne på ICA innan vi kom hit tillbaka. Mm. Och vad köpte vi där? Vi köpte som vanligt en cola. Mm. Och sen, jag var sugen på lite bullar, så jag köpte vaniljegifflar. Yes. Och sen, de här, vet du det? Smak. Chili bea. Yes. De har faktiskt inte vi testat. Mm. Så, den har vi kollat på ganska länge. Ja, fast vi har inte typ på att köpa det. Nej. Och sen har vi köpt 2 saker. Och sen köpte vi Fox Cantaloon melon. Och blank cola. Yes. Från Fox. Och de har inte vi smakat heller. Yes, för vi har liksom bara testat Let's Feast båda 2 edition. Så nu hade vi tänkt att testa deras. Mm. Ska vi knäcka dem nu? Ja, vi kan knäcka dem nu. Vi kan ju testa dem med er. Du har melon och jag har cola. Okej. Oj. Det luktar cola härifrån. Okej, okay, kan vi börja med kolan? Kolan smakar som slush. Och ni vet vad det är. Så när man tar ifrån maskin, ni vet sån här isgrej. Alltså det smakar exakt som det. Fast det inte smakar så mycket ämnen typ. Yeah. Alltså det smakar så här blankt, fast det smakar supergott. Mm. Mm, det här var jättegott. Ja, den var jättegod. 1 av 5 då. Den får en 5, alltså. Fem. Det var inget fel på den. Det smakar inte Coca-Cola. Nej, det smakar slush. Det smakar kolagodis. Ja, gud vad svårt det var att förklara. Ja, men såna kola, Haribo-kolanapp. Ni får smaka. Ja, men Haribo-kolanapp typ. Ja, och den här då, alltså jag måste smaka igen. Måste det var också. Typ, alltså det stod melon, eller vad stod det? Cantaloupe melon. Nej. Antingen är jag för kyl. Eller så fattar jag inte om det är... Det är sån här gul melon. Men alltså... En gul. Men det är väl honungsmelon? Ja. Men den här, alltså... Det här smakar typ surt godis. Typ jag var lite sur, besviken. Jag trodde att det skulle smaka mer... Melonhållet. Det smakar mer godis, ja. Alltså det var inte äckligt, men det var inte så att jag skulle välja och dricka den här frivilligt. Nej. Alltså den var ju helt okej, men som sagt, den här var mycket bättre. Men ja. Det var, alltså det, jag gillar ju så här sura grejer. Men den här var snäppet för surt. Men det var, alltså annars var smaken god. Man känner ju lite där bak att det smakar melon. Ja. Men den var väldigt syrlig alltså. Ska vi knäcka chiliben också? Ja, men det tycker vi. Vi håller ändå redan på oss. När vi, alltså när vi ändå inte har testat så kan vi testa mer. Det är mycket roligare. Ja. Så kan ni få se hur vi tycker och så kanske ni också vågar köpa det om ni inte har smakat den. Alltså jag är rädd. Det luktar chips. Jag är rädd för att det här kommer vara för starkt.
För att när vi var hemma hos min mamma nu för bara någon dag sedan, så åt vi ju kebabpizza. Mm. Och då så hade min bror köpt en chilibea också. Mm. Och den var stark. Ja. Okej, vi kör. Det var inte så starkt, det var jättegott. Första, ja. Precis, första. Det var gott. Det var lite, inte så kryddigt. Det var faktiskt inte så farligt, men det var så okay. Gott. Och jag ber om ursäkt ifall vi inte filmade något från när vi repeterade. Men det är ju faktiskt så att vi repeterar för att vi alla skulle träffas. Vi alla har inte träffats förut. Nej. Och det är första gången och det skulle låta bra. Och då tror inte jag att det är så bra att slänga upp en kamera. Nej. I någons ansikte. Och jag tror också att det är roligare för er om ni får höra och se det här på lördag. När hela eventet är. Jag hade tänkt att filma på lördag lite. Publiken då. Ja, jag tror att det kommer ut, inte i vloggen, jag tror att det kommer ut en lite separat video. Som heter Älskad. Mm. För att det var mycket grejer, det var mycket. Vi ska sjunga lite egna sånger, sen ska vi sjunga med de som är där. Och sen kommer det vara dansare, alltså det kommer vara lite musikal, alltså lite så olika. Och det är en dag för konfirmander och det kommer vara jättekul för er att se. Men vi får se hur vi gör där. Men det skulle vara kul att släppa en lite separat video, för att vloggen blir nog alldeles för lång då. Kanske. För det är för mycket vi vill visa, tror jag. Mm. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi visa. Ja, vi tänkte kolla jag skojar på film. Bara, man känner lite att det är starkt, eller? Lite efteråt, lite, det är så här. Vi kommer känna det efter halva påsen. Men vi tänkte typ kolla på film. Vi bara vila och redigera vlogg såklart. Ja. Ja, men annars tar det lugnt. Vi är ganska trötta båda två. Ja. Sådär. Vi åkte ju hit. Vi kom hit på dagen. Yes. Och nu är klockan liksom kvart över nio. Så vi har hållit på lite. Det har varit en lång dag. Ja. Och Viktor hade kanske inte så jättekul när han satt där. Jag sjöng aldrig, det var Kim som sjunger. Yes, men han satt och lyssnade. Ja. Vad tycker du? Och det lät bra. Yes, vi var faktiskt grymma för att aldrig ha sjungit tillsammans. Någon av oss. Både lärarna och bandet. Bandet var grymma. Alltså trummisen var typ bäst. Ja. Ja. Men vi hade kul, vi hade jättekul. Och ni kommer självklart få se resultatet. Och nu ska vi sluta babbla. Ja. Och typ mysa och så. Vi får se, alltså jag tror inte vi avslutar vloggen här. Nej, men jag tror att vi kommer vlogga lite mer. Ja. Men ni ser ju när den avslutas. Jag säger vilken film vi kollar på. Yes. Ja. Men jag tror att vi syns igen när vi har valt en film. För vi ska bara komma överens om vilken. Och så. Men ja. Vi kör så. Ja. Nu så har vi varit inne hos mormor och morfar. Och laddat ner lite film, för att deras internet räckte inte riktigt hit. Nej. Och sen så har vi godnatt och lite så. Vi laddade ner A Star Is Born på datorn. Och sen på Netflix på telefonen så laddade vi ner typ 4 filmer. Och en serie som heter The End of the Fucking World. Och jag tror inte den här kommer gilla det. Vi får se, vi får se. Så det är det vi ska göra. Och sen efter det ska vi sova. Och så är det frukost vid 9. Så vi får gratis frukost. Så vi tänkte avsluta nu. Och vloggen blev som sagt kanske inte jättelång idag. Men jag tror att ni kommer tycka om den ändå. Och jag det tror kanske blir lite längre imorgon. Ja. Eftersom att vi ska vi gör lite mer då typ. Ja, vi ska hänga i stan. Och som sagt, där vi är här till lördag. Så det blir ju ett antal vloggar. 3 till. Ja. Så. Ja. Men det är väl det. Ja. Nu ska vi äta. Du ska äta chips och jag äta bullar. Yes, vi ska äta lite snacks. Och sen kolla på film. Ja, kolla på film och sen sova. Och sen imorgon är det frukost och så är det stan. Och det kommer ni självklart få hänga på hela dagen. Ja. Som idag. Ja. Men
Vi får höras. Ja, vi får. Och vi hörs ju redan imorgon. Ja. Men godnatt på er. Och syns vi i nästa video. Hej då!